Jag heter Johan Svenningsson och jag har jobbat med verksamhetsutveckling i drygt 10 år. Och jag har jobbat med RPA i ungefär 2 års tid. Både med strategiska och ledningsfrågor men också operativt ute i verksamheter. Vad är RPA för något? Ja, RPA är ju en förkortning för Robotic Process Automation och egentligen så är det en teknologi som inte är ny men som har blivit väldigt stor på senare år. Och vad det innebär egentligen är det att man ersätter manuella arbetssätt med en applikation som understödjer då i verksamheten. Just det. Och om man vill införa det här i sin verksamhet, vad kan man stöta på? Ja, om man vill införa RPA eller påbörja sitt arbete, sin RPA-resa kan man säga, så sker det oftast genom att man först kör en pilot. Där man behöver då fokusera på nyttan med teknologin som sådan. Är det här någonting för oss? Och då ställs man inför ett antal utmaningar som är specifika, skulle jag säga, just för pilotfasen. Men sen när man väl har tagit sig igenom den och går vidare till ett breddinförande eller en uppskalning eller vad man nu ska säga. Då ställs man inför lite andra typer av utmaningar som man också behöver hantera. Till exempel så, hur ska vi organisera oss? Vilka experter ska sitta centralt och vilka ska vara lokalt? Hur ska finansieringsmodellen se ut? Vilka arkitekturella och infrastrukturella val ska vi göra tidigt och längre fram? Sådana frågor till exempel behöver man hantera. Och ni kan också då utbilda verksamheten i liksom handskandet med det här Ja, RPA-systemet. precis. Om man går den här utbildningen så kommer vi att försöka göra det här i en sekvens. Vi börjar titta på piloten och sen så går vi vidare till breddinförandet där vi vill försöka förstå och hjälpa då kursdeltagarna. Vad står man inför utmaningar kring organisation, kompetens, teknologi och verktyg och annat? Och sen så tillsammans så tar vi oss vidare till ett breddinförande och försöker förstå där vad det ställer för krav på organisationen. Hur hanterar man motstånd? Skulle uppstå till exempel. Varför uppstår motstånd? Sådana typer av frågor. Jag tycker du ska gå den här utbildningen. Det ska bli jättekul att träffa dig och få höra vad du har för syn på RPA, vilka utmaningar du eventuellt står inför och så kan vi ta det tillsammans därifrån. Tack så mycket.